ultra running, right? Yeah. It's a beautiful sport. Such a simple sport. Martin kör lite sista prep. Vad tror vi om dagen, Martin? Jag tänker så här. Vad kan gå fel? Och sin mått så här dåligt. Nej. Jag har svårt att andas. Det är varmt som shit. Det gör det faktiskt. Nu kör vi. Nu kör vi.
Ja, det känns Martin. Känns kontrollerat och bra. Jobbigt, lite grann i alla fall. Mest tungt i axlarna av de jävla packningen man bär. Man som måste få gnälla på något. Ja, men det måste man. Ja. Måste man få. En liten bit kvar till första toppen. Shit. Jävlar. Står vi ner här? Ja. Är vi uppe på toppen? Ja, vi är på första. What the fuck, stanna här. Kom. Så, nu ska vi göra en grej. Så ska jag på varje topp. Nej. Bra Alexander. Jävligt bra tycker jag. Nu har vi precis passerat första aid station. Och vi är god tid i marginal för klara reptiderna, så det är inga problem. Vi har sprungit på ganska bra utför. Det är ganska brant, stenigt, tekniskt svårt, Köigt. stötigt, köigt. Men nu klättrar vi upp för igen. Så att, Nu känner vi oss hemma. ja, det är det här vi gillar. Kom, ställ den här nu. Ja, ska vi snurra igen? Topp 2 är det väl bara. Nu ska vi ner för topp 2. Och på topp 3. Det kan bli jobbigt. Ja, fy fan, nu är vi inte ens uppe på jävla 3 berget här, men det var... Det är tufft nu redan. Det är faktiskt tufft nu. Och vi har sprungit 2 mil, Ja, det känns bra. så att det är liksom 8 mil kvar. Och ja, vad ska man säga? Ska vi stanna och ta gel eller? Det är bättre att vi smårör oss ändå. Okej, vi smårör oss vidare. Okej. Det värsta som finns är egentligen att så stilla. Ja, det är det bästa som finns verkligen. Tveksamt Alexander, tveksamt. Uppe på topp 3, antar jag. Yeah. Ja, ska vi ner där? Okej, nu har vi tagit ner för berg 3 och det börjar ju bli jävligt jobbigt nu. Ja, På riktigt jobbigt. känner det börjar bli dags för lite hurkande snart. Ja. Se till så jag hinner filma bara. Jag känner att jag har ont i ett knä när jag springer ner för. Och det är ganska störande. Men snart får vi fylla på lite energi.
Hur mår vi? Ja, har vi mått bättre i mitt liv? Mår du illa? Ja, lite grann så här, som jag förtjänar. Men vi äter... Fick ändå i mig en peanut butter jelly macka. Ja, bra. Nu ska vi strax fortsätta. Och Vi har alltså bara gjort en fjärdedel. vi är 2 timmar före reptiden så det är lugnt. Ja. Så, berg överallt. Otroligt vackert, otroligt jobbigt. Mitt knä gör ont. Alexander behöver kräkas men han kan inte kräkas. Där kom det. Nu så. Kom igen, upp med det. Ska jag räkna hur många gånger jag kommer kräkas idag? Gissa på en 15. Skickas nu då. Han har svårt att andas, säger han. Det är lite oroväckande. Får vi ta det lugnt en stund framöver. Slut nu. Nej. Och sin mått så här dåligt. Det är inte många gånger i mitt liv. Nej. Jag mår så dåligt på så många sätt också. Kalas.
Nej, det är synd om dig. Don't try this at home, kids. Ja, Alexander mår inte bra. Han har svårt att andas. Mår illa, hulkar. Är det något mer? Ja, just nu är det bra där tycker jag. Det räcker så. Benen är bra. Benen Benen är okej. fina. Ja, benen är rätt okej. Men det resten funkar inte för mig. Jag är nog uttorkad också, tror jag. Tyvärr. Ja, men ta salt Ja, då. jag försöker. Så Ja, vill du ha salt utan koffein då? jag har. Ja. För att, Alexander, jag har liksom svårt att få i mig vatten också. ja. Alexander har bett mig att lämna honom, men det tänker jag inte göra. Han ska nog få dras med mig en stund till. Han lämnar inte en kompis i nöd. Han lever. Testa. Vill du ha en flaska? Ja, kanske jag vill. Men vi har snart gjort ett maraton, Alexander. Vad känner du inför det? Ja, kanske man borde sitta på sånt istället. Va? Och inte få uppleva det här vackra. Va? Det är sant. Ja, just det. Finns inget vackert. Kanske. Vi får se, det är inte ens säkert att det låter mig. Jag tror att man får bryta, men annars så går vi till Droppberg om det går. Men man måste tänka på hälsan först. Absolut. Absolut. Nej, det får inte kännas så här. Alltså, det är lite för mycket konstigt på en gång. Ja. Sa att jag skulle hitta någonting att skylla på den här gången också. Nej. Ja, men man har ju ett ansvar liksom. Ja, Man kan inte rå för. jag är ändå glad att få uppleva det här ändå. Det här har varit en fantastisk dag. Det var fint. Men vi får väl se då vad de säger. Cheers. As long as I don't run, it's not very painful. It's raining. Oh, I guess I'll have to, right? Yeah, it's just because up here, so this was never supposed to be what this is. Yeah, so next stop is 4 miles and then once you're over you can get... Vad händer, Alexander? Fick du inte bryta här? Nej. Det går bra, jag får köra på bara. Fyll på vatten nu. Ta en banan. Alexander försökte bryta loppet, men vi är egentligen inte på en aid station, vi är bara på något vattenhål här. Så att de har ingen skjuts härifrån i princip. Det kan ta 4 timmar, sa de. Det är 8 kilometer till nästa station. Och då ska vi för sig upp för det där berget. Så får han försöka bryta där då, stackaren. Det ser inte alls roligt det här. Hälsan går ju alltid först liksom. Det är tufft. Vi måste nog få i en banan eller någonting i alla fall. Ska ta med en banan till dig. Ja, vi fortsätter väl en stund då, får vi se. Det är inte något massivt jävla berg vi ska upp för, bara ett
ett berg. Och det är bara 7 kilometer nu ungefär. Så får du vila sen, käka och bryta om du behöver. Ja, vi får se. Men nu tar vi det lugnt alltså. Om du känner att du håller på att krascha så promenerar vi. That's very gracious. Ultra running, right? Yeah. It's a beautiful sport. Such a simple sport. Okay, mate? Yeah. It's okay, not okay. But he's okay. Thanks. Bra gubben. Halvvägs, nu har vi fått våra dropbags. Nu ska vi se vad vi hittar på. Nej, men då har du pratat med någon här. Sorry, anyone want to? Nej, men Alltså jag känner att jag höll på att stänga ner. nej, men Det är inte... Jag har haft bättre dagar. då gjorde jag rätt i att du Ja, bryter. jag är ledsen. Det är inte mycket att göra. Du gav ditt allt. Men Ja, det gjorde jag. det är saker som du inte kan påverka. Ja, ibland är det lite så. Synd. Okej. Alexander har precis blivit bortskjutsad till hem, tror jag. Till hotellet. Det känns ju skittråkigt, är det inte sagt, men det är klart man fattar om han inte mår bättre än vad han har gjort, och han har kämpat alltså sinnessjukt bra. Så ja, det är helt synd, men klokt, tror jag var smart av honom, inte riskera någonting. Jag har precis ätit någon slags currygryta med ris och fyllt på grejer, bytt strumpor, fick 2 Alvedon av min kille för jag har så jävla ont i mitt knä, så att det kanske släpper något, vem vet. Nu har jag 12-13 timmar själv kvar att göra. Ja, det löser sig. Hej lammet, har du det bra? Hej mamma, tacka. Eller bagge eller vad fan det heter. Tacka kanske. Ja, jag är på väg upp för ett berg. Otippat. Det är varmt som stryk. Och det är väl egentligen det som är det jobbigaste just nu. Här skulle man kanske kunna trycka på lite. Nu försöker jag lura. Ja, vi ska upp på den där toppen där uppe borta, tror jag. Och det borde vara berg nummer 5 av 8. Så det är ändå en nedräkning nu.
riktigt här, det är nedförslöpning nu. Så vi ser säkert 20 personer. Jag känner bara skönt mentalt. Även om det inte är någon. Rullar på bra nu sista biten. Hej för. Nu ska ni åt aid station och fixa fötterna. De är inte bra. All right. Maybe just walk past them, or what do you think? You want to scare them. Ja. Shit. That was crazy. Yeah. On the night. Ja. Okej. Fan är vi någonstans? Här. 1, 2, 3 kvar. Nu fixar vi. Nu fixar fötterna. Ja, fransmannen här bakom sa precis att det här nu är på väg upp för den värsta klättringen idag. Så det känns ju roligt. Jag tror vi ska upp för det där berget bakom trädet. Det lär ta 3 timmar eller något. Vi får se. Nu har ju hela natten på oss. So this is, I met a French guy. What's your name? Thibaut. Thibaut. Really nice guy. So we're climbing up Snowdon together. How long will it take us? 2 hours maybe? 2 hours? Yeah. Yeah. Yeah, you asked me about other UTMB races. Yeah. Yeah, I did Kullamannen, you know, the Swedish one. Yeah. Last year. 100k? 100k, yeah. But it sucked. I mean, Why? it is almost too flat. Oh, So you have to run all the race. That's even harder. Yeah, actually. It's not my kind of race at all. Ah. So it took 15 hours to finish, or 16 maybe it was. Had For to 100k? Yeah, I had to walk last 30 kilometers because of pain everywhere. Oh, wow. So yeah, it was and you know, you start in the dark at an evening, 10 p.m. at the night, at 10 o'clock in the evening. So you run through the night. You're awake all day, then you run all night. That's hard. Yeah, so I was So what time did you finish? Then you finished at... after lunch and next day. Yeah, and then I've been awake for 36 hours. I could not walk straight. So it was another kind of tough race, but Did you go to ICU with a nurse? sorry. Did you go to ICU with a nurse after the race? No. Almost. No. Yeah. Okay, so this is quite nice views. We're going up. Do like this dude. Yeah, shit. I wonder if it's cold. It looks quite nice actually. Looks very comfy. Oh, I'm getting thirsty. Look. Ska vi upp där?
lap part. Gosh. Yeah. Is this a running race or climbing race? It's both. Nice. Hey. Only it's almost up or not. I think we're gonna go up there, man. Fuck. Yeah, we probably will. Fan, så törstig. Jag vill bara ha kallt vatten. Och jag vill typ ligga i en sjö och dricka. Så känns det i munnen just nu. Jag har lite salt så får se om det hjälper. Nu ska vi upp för hela den här bergsknallen. Det är fruktansvärt högt. Bon, on a fait Snowdon ce matin pour le lever du soleil. Tilbo. Nya bästis. Nya Alexander. Så är det. Makalöst jobbigt. Nu är vi på toppen på Snowdon nästan. Fan vad mäktigt alltså. Come on. Second time today. Sorry? Second time. I know that, man. Last big climb. Heading down. Come on. Let's go. Thank you. Well done. Så jävla mäktigt. Let's go. Well done, brother. Come on, brother. Let's go, man. Let's go, man. Come on. Thank you. Come on. Tibo bestämde sig för att gå upp på toppen. Jag avböjde. Det känns läskigt. Ja, ska vi lämna checkpointen strax, jag och Tibo. Det är väl 8 drygt kilometer till nästa och vi ska upp på en 500 meters topp. Så det är 2 500 meters toppar kvar bara. Det får fan funka alltså. Precis ätit svingod soppa. Nu är vi redo för att ta oss an sista etappen. Ett berg och 15 kilometers and 1 mountain left. What do you say, Tibo? Will we make it? I think so. Yeah, we will. Of course.
I made it myself. Oh, right. Yeah. Thanks everyone, you're the best! See you later. Nice med lite kyrkogårdsfeeling här. Det är ungefär så man känner sig, att man skulle gå och lägga sig där just nu. Yeah, let's do it! Straight away. Thibaut, what's the first thing you're gonna do when you finish the race? I haven't really thought about that. Just be happy. Be happy. Sounds like a plan. I'm gonna remove my shoes. Yeah, true. And then eat. That's my plan. Var precis där i fucking Tomteland. Så jävla dåligt. Mår illa. Det är ingen fart. Jag bara dö. Springer sista biten nu för att försöka hinna till 24 timmars cut-off. Nu får vi se. Vadå cut-off? Vad fan var man är vi? Men ja. Thibaut pushar på där framme. Han vill att vi ska hinna. Jag bryr mig inte om jag ska vara ärlig. Men kör. Think we're gonna make it, Martin? Yeah, Think we're gonna finish? last 2 kilometers. Let's bring this home. I mean, Oh, fucking knees. It's not even steep, but everything hurts. We're on the home stretch now. Så jävla gött. Så jävla jobbigt. Så jävla slut. Jag förstår det. Ja. Har du några avrundande ord, Martin? Träffade Thibaut. Ja. Trevlig fransman. Ja. Vi har haft bra timmar ihop. Ja, grymt. Hade inte gått utan honom. Ni gjorde en jävla fin tid faktiskt. Tack. Riktigt bra avslut. Ska jag ta en bild på mig? Take my hand and I will come along. Let's watch the stars when
when the lights are gone. When the lights are gone. Ja du, det här måste jag ju nästan skicka direkt till Andreas. Hur tänker du ditt lopp igår då? Hade du kunnat gjort något annorlunda eller? Jag vet fan inte med över det. Nej, vad hände egentligen? Det var väl... jag kunde bara inte få någon kontroll på mina illamående grejer. Det brukar ju kunna... det brukar kunna lätta, men alltså att, sen hade du svårt att andas. Jag tror kombinationen av de här, alltså det trycket jag får i bröstet när jag får så här mycket gas. Ja. I kombination med säkert vinden där uppe. Ja. Med bara faktum att man liksom ändå var tvungen att trycka på. Värmen då? Gjorde det något? Jag kände mig inte så varm. Så. Men som du också såg så svettades jag ju kopiöst. Ja. Så jag gjorde ju av med väldigt mycket vätska. Ja. Och när det blir så där svårt att liksom dricka och äta, då kan jag inte kompensera för det. Så att, ja. Jag tror att fortsätta mitt i natten hade inte varit en bra idé. Nej. Det hade ju säkert varit lättare med temperatur och så. Jag kan säga att det var varmt och kvar. Den där gången där det blev kallt och uppe på topparna på natten. Ja. För att snowden. Ja, precis. Där sätter vi på oss jackan. Ja, det gjorde det. Sen höll ju den. Det var ju lite kämpigt. Nej, men jag hade lågpunkt. Du vet, efter andra depån. Då hade vi sprungit. Inte hade vi sprungit 30 då. Nej, 25 någonting. Ja. Men när vi skulle upp där. Då mådde jag inte bra. Nej. Men sen tog jag 2 salttabletter. Och sen blev det fan bra. För det var inte en fel på energi. Jag kände mig konstig liksom. Men det var helt klart sant. Sen kunde vi mata på hela den stigningen. För den var ganska brutal. Det man tar med sig mest är nästan den otroliga miljön. Alltså, det är helt ofattbart vackert här. Det är liksom inte att föreställa sig. Det kommer inte om något annat heller. Det är inte svenska fjällen, för det är mycket högre toppar. Det är en helt annan miljö, alltså det är mer växtlighet liksom, på bergen också. Ja, det är en lite drömsk, alltså riktigt drömsk miljö. När man ser de här topparna, så har man gått en timme upp ett backen så ser man är liksom knappt halvvägs. Och efter varje topp finns alltid en till topp. Ja. Så det är mentalt prövande. Absolut. Jobbigaste climbet, det var ju topp nummer 5, Snowdon. På andra sidan. Då hade man verkligen gått upp för ett helt berg. Och sen så blir det jäklar, vi ska upp för en stopp. Det är liksom, vi ska upp till 300 höjningar till. Så började det blåsa lite där på också, satt det på jacka. Det var nästan lite otäckt faktiskt. Det var riktigt mäktigt alltså. Ja, det är riktigt. Man känner sig rätt bra liten när man är där uppe.
Det sjuka är ändå att jag känner mig inte avskräckt av att springa 100 km efter det här loppet. Nej. Och det tog 24 timmar, det var inte det som var jobbigt. Jag hade liksom fram till 18 timmar eller 17 så kändes det faktiskt riktigt bra. Okej, man var lite seg, jag hade lite ont, så ont hade man ju hela tiden, men liksom, det var inte att man kände att man ville kasta in handduken någonstans. Så på Kullamanna, det kände man ju så redan efter nästan efter halva liksom. Men hur, alltså rent fysiskt då? Hur kändes det fysiskt i kroppen? Grejen är att jag kunde ju springa, när det var plats så kunde jag liksom springa. Och i slutet var det liksom en forcering för att vi skulle hinna. För han trodde vi hade så jävla ont om tid. Så då var han bara, nu springer vi. Då gick det. Då var det i och för sig lite så här lättare downhill på den här packade grusväg. Så vi sprang ju hela vägen i mål de sista 4-5 kilometerna. Det hade ju aldrig gått för att kunna vara. Nej. Och det är just det att man avlastar, man går upp för och så ner för. Man Variation gör väldigt mycket. Ja. Sen precis när man känner sig, man har de här låga stunderna, då börjar man ju tvivla på vad man håller på med. Men jag hade nästan bara 2 sådana. Det var en för tidigt i loppet och en sista milen när vi skulle upp för ett berg som enligt kartan skulle vara en liten topp. Nej, det var ingen liten topp. Nej. Den tog fan aldrig slut. Det känns som när man gick ner för den, tänkte man yes, nu var det ingen mer. Nej, då ska man upp på skit. Det finns alltid en topp till. Fruktansvärt brutalt. Men ja, jag är inte säker på att så här brutalt är min typ av lopp heller. Något lite mitt emellan. Ja, kanske. Men det är ju det tekniska som ändå gör det så speciellt. Ja, verkligen. Att man faktiskt klättrar, bokstavligen klättrar. Ja, det var verkligen. Man använder alla 4 och tar sig upp och ner. Ja, så var det på flera ställen. Hur var det i mörkret sen? Det tar sig mer för. Nej, men då var väl i sådana tekniska partier. För att det är väl Snowdon som är mest teknisk av de sista. Och där tog vi precis i solnedgången. Vi hann göra det liksom. Men hur var den tekniska? Det var stenigt. Nedförslappningen. Ja. Nej, den var jättekul för den var platt och bra i början. Så det kunde vi lappa på. Ja. Eller jag drog ner honom. Sen blir den lite så serpentinaktig och stenig. Ja, då fick man ju chilla. Ja. Absolut. Ja. Skulle gå och köpa glass, men glassstället var stängt. Tack Alexander för det. Den var jättegod igår, glassen. Så nu har jag gått säkert 80 meter helt i onödan. Men har du loggat det på Strava? Nej. Nej, då har du inte gjort det. Nej, just det. Ja, men då går vi tillbaka och börjar om då. Ja. Ja, nu tar vi vår lilla jeep och åker mot Liverpool och flyger hem. Så åker vi till nästa år och gör om det. Eller? Nu har Alexander köpt glass till mig. Här kommer glassleveransen. Så ja, nu är ordningen återställd.